Hej och välkommen till video där. Och därför jag visar dig hur du gör detta klassiska smoky eye look. Heter Ronja Borøy som är Ronja Borøy av Frueriksmörsk. Ronja Frueriksmörsk av Borøy. Nej. Oh my god, jag minns inte. Look at me. Hon är modell till mig, hon är vinkon till mig. Omskylda Ronja. Först så börjar vi göra egna auto att ta kan detta och lägga ner hona och egna ska gå och ta kan vara riktigt att få av foundation så långt just hona. Så vi börjar göra egna och ta först är det till att prima egna. Och så gärna så kan jag så en naturlig äkna skugga om man har egna. Och det är bara för att sätta primaren och egna och så det är en vatten alltså en vatt överflata och så blendas det snägt bättre på. Och det är ju området där man kör en primer och alltid att du kan ha öliga nekvar imska farber och egna lotion och annat så att du brukar en farber så blendas det snägt bättre och mer symmetriskt och i egna att du har primer under. Och så kör jag så tejp och jag tycker att tejp så det är området till lika gör så det är inte mega klistrat och kör det av handen några färger så att det inte för så illa vid huvudet och så kör jag till spekli av egna och är röjne så tar jag kör tejp ja så siktar jag efter bant utanför egna brutna här som hon ändar. Jag börjar så vi alltid brukar en ljusa bruna farve till globallinjerna, det som vi kallar cut crease, till globallinjerna och tar kort så in och blendar det ordentligt väl vid en fluffy blending boost och simpelt kort att fram. Det övriga området är såna bitcha farverna upp och inte köra på en mörk om man har. Så först så kör det en ljusa bruna så kör det en bronsa eller en kontorfarve alltså den mörkare bruna och så kör det en mörkabrunt. Och det som är arbetet när vi tar att köra till mörka farverna ut och i egna låtna ut alltså utast egna låtna för att göra då jag sort upplagt av egna. Det som det handlar om det simpelt bara att blenda och bitcha mörka farver ut och i egna låtna i enten eller i kan egna låtna. Så kör jag en matta svarta farver isne av egna låtna utast. Det som jag suggererar för att göra egna just nu syns upp om egna till är att det Fix Plus från Mac som är ett setting spray. Det sprayt är så av en fläta boost och det gör så att egna skotchen blir mer pigment av och lägger sig ordentligt fast av egna lodge. Och så brukar jag min highlighter från Mac som heter Soft and Gentle och simpelt trusht det ordentligt av trusht produkter av innast egna lodge och kör det synte mitt av egna lodge och så blendar det ut vid en brunare farve om man iver hvis jag följer att det är för hörlinja i mitten. Det som är så gärligt till att jag brukar inte en vatan eyeliner eller gelé eyeliner eller något där. Jag brukar simpelthen en ordentlig mattan svarta egna skugga till att bruka som eyeliner. Och det är en öliga gott hvis man inte är van vid att ha eyeliner och så det är en nemmare att arbeta vid egna skugga och så tar jag simpelthen en öliga luttla boost hända ner för Real Techniques. En angled boost som man säger, en scrub boost. Som du så arbetar nyast vid vattenlinjerna eller att vet vi egna vippna. Det så vi gör så tackar vi tejpa spekliga av öl området man tänkte öl spekliga och tar så allt som är jussa ner och själva hona och tusch ta bort. Så gärna kör då så isne egna vippar falska egna vippar är så klippt där i tree för jag gör det inte mer dramatiskt så för att kunna att själva är kvar i köra. Vippnar och så fär vi till hona. Så börjar alltid vi att köra en primer och så gärna kör är så en highlighter eller en illuminator från Body Shop och han kör innanför foundation och tar är bara för att göra en naturlig glow.
Så kör jag så en foundation om man nu heter från Milani och tar bland så vi Karibien med Hogma Hogni från Hot Shop och det tog jag rönja ur i Afrika så en ordla brun. Så där bland är inte samman för att få det perfekt formerna och arbeta så in vi en Real Techniques boost som heter Expert Brush, Face Brush. Hon öliga gå arbetar vi och simpelt blenda det in i hona och så gärna ta en beauty blender om man har och pressa om man har för att få det ordentligt naturligt och lägga sig och som man airbrushed look. Så gärna färger så evil concealer och tar under ögonen och anusna och så på pannorna och syntra hökna och till för highlighter sånt där och blenda det här väl igenom. Beauty blender. Och sen det kör jag sätter det av i puder under ögonen först och främst. Jag kör inte allt annat det tror att så färger så in vi en concealer, en ordentlig mörk concealer från Makeup Store och gör det till att bruska som kontorfarve. Och jag gör det nämligen vid krem, alltid hon är väldigt äggfuslig och huvudena och ögonen i det och för att få det synda mer naturligt så hjälper det ofta väl att köra kremprodukter. Så jag arbetar simpelthen in i kinnabeinet, under högerna och så om man vid panna och så in i anled. Att han har så färger så sätta allt anlite. Resten av vi är någon putra, en Johnson putra, mineralpuder. Här är någon Leison putra och så gärna kör så blush kinnaret och så highlighter då. Så gärna färger så är ni igång för att göra bruttnar och köra sina mörkare färger under ögonen och mascara under ögonen. Jag heter Jerry allra skinast att att hvis man gör det åren så kan concealern och allt sort som man lägga egna saker. Så gärna tar du sett allt så det är området jag sett att vi setting spray och så är man klar att färra och i bojen. Tack för ditt Jerry och hon hade så färdigt att damma detta och äntligen like om till damma. Bye. Så irriterande.